Bergman heter jag. Och jag heter Linda Johansson. Vi vill önska er varmt välkomna till den här kursen som är på A2-nivå. På den här kursen så kommer ni prata mer svenska. Ni kommer lära er mer om nya svenska ord. Och ni kommer också fördjupa era kunskaper i grammatik. Vi kommer också att prata om svensk kultur och svensk vardag och arbetsliv. Och ta upp många andra ämnen som kommer att göra er mycket mer säkra på det svenska språket. Varmt välkomna till Akademi 387 och prata svenska i Sarajevo.